God morgon! Då är det fågeljakt. Står på schemat. Har med mig en kompis här som vi är två stycken idag. Vi jagade här igår också, men då var det så skitdåligt väder så filmade vi ingenting. För det var så otroligt dåligt väder. Men idag är det 9 grader kallt. Strålande sol. Så att ja, det ska bli riktigt, riktigt trevligt. Kolla, ja. Oj, det har varit lite ljus där. Så nu ska vi bara sätta i oss lite kaffe och så ska vi klä på oss och gå ut och jaga helt enkelt. Gå av lite myrar och lite småvägar och lite kraftledningar och grejer. Det ska bli jävligt roligt. Minus 6. Klart väder. Nu åker vi. Ja, vi har bestämt att vi ska stanna och locka lite här. Ja, får se om vi kan locka in några stycken. Otroligt fint väder. Bitigt idag, Rickard. Så är det. Lite grann i alla fall. Det är lätt blåst. Hon kom på locket. Ja, nu borde det finnas fler. Är inte upp? Nej, jag tror inte det. Tycker jag ser. Därför skulle de komma närmare, vet du, och se vad det är för någonting. Vi tar på oss ryggsäckarna och så går vi en bit ut mot den här och får se vad fan som händer. Har jag snor i muntagen? Det innebär att du har ingenting i näsan längre. Muntjaken. Det är bra. De flög de där. Båda två. Det var två hönor. Nu har vi bestämt att vi ska gå korsa den här myren och så ska vi stanna under några tallar här och locka lite mer på. Se om de kommer tillbaks. Om de har något andra med sig i släptåg. Se då. Men det är kul att de kan komma på lock. Går då de helt omöjliga att få in på locket. Men idag verkar det liksom vara lite lättare. Kallt om näsan. Stanna här och locka lite grann.
har det börjat blåsa som fan också. Det är riktigt otrevligt. Jag tror vi har bestämt att vi ska stanna kvar en stund till och locka lite med sig ifall vi får in dem. Jag har bestämt att nu ska vi inte vara på den här myren mer. Nu ska vi åka ner på en annan myr. Se om vi får bättre resultat där. Fan vad mörkt det är. Jag kan inte begripa. Nu ser vi bättre. Nu syns vi bättre. Jag blir lite överexponerad, men det kan inte hjälpas. Ja, som sagt, nu ska vi gå ner på en annan myr. Vi ska ner till bilen och så ta bilen dit bort. Och gå av den. Kolla om det är bättre där nere. Sen får vi se vad vi hittar på. Såg en älg förut förresten. Den kom joggande så här. Ja, riktigt trevligt. Såg ut som det var en kviga eller en ko. Det är kul att det finns kvar och att vi inte skjuter bort allihop. Här kommer kollegan. Joggandes. Bilen. Så där lättar den. Han satt på backen, va? Ja, men då kan vi gå här på vägen en stund. Se ifall han träar efter vägen. Ja, det flög upp en tupp här nu som satt och tryckte efter vägen. Och se ifall han träar lite längre bort. Här kan vi inte vara någon mer, för att här kommer skördan ner nu, så att nu ska de hålla på och gallra här ute. Ja. Så vi går en sväng efter vägen här och så kollar vi ifall vi får tag i den där. Det där var ett fruktlöst försök. Jag har bestämt att nu ska vi gå tillbaka till bilen och så ska vi ta en kopp kaffe. Sen ska vi åka ner på en annan myr och göra ett försök. Anfäkta och anamma. Anfäkta och anamma. Där, nu har vi kommit ner in i skogen. Ska vi gå ner till en annan myrkant och titta här. Det får de sitta här nere. Det är lite krångligt att gå här, men jag tittar in i kameran och styper jag överallt. Ja. Återkommer lite senare. Och se hur det ser ut. Vi skrämde bort 3 stycken tuppar som satt långt ut på myren. Och så flög de över. Ja, där vi kommer från ungefär med bilen, så att vi ska gå upp till bilen och så ska vi gå vägen bort över där vi kommer ifrån och se ifall de träar där. Men de såg inte ut som de ville träa, så att nu kan vi prova i alla fall. Ostadigt.
Nej, det gick inget bra. De där försvann de. Jag är liksom lite stolpe ut idag. På alla sätt och vis. Nu ska vi åka ner till en gaphytta här. Och göra upp en eld. Och grilla lite korv. Dricka lite kaffe. Då får vi se vad vi hittar på efter lunch. Så. Då har vi käkat. Äter korv. Grilla. Ska vi göra ett kontroll här på hygge och kraftledningen. Och finns ingenting här sen då skiter vi det här. Då åker vi hem helt enkelt. Kanske skulle ha gått upp till kraftledningen så kanske jag kunde ha ställt oss och lockat där. Ja. Där tyckte jag att det lät. Jag tyckte det var där. Ja, men då ska vi locka lite grann här. Se var vi hamnar någonstans, vad som hände. Ja, det kom 3-4 stycken tuppar och som kom bakom oss och de träade precis uppe vid kraftledningen här inne. Jag tror att det är några björkar eller någonting. Jag tyckte de träade där i alla fall. Ska göra en ansmygning för att se vad som händer. Vad som händer och sker. Återkommer vi. Ja, nu har vi hittat igen en som sitter väldigt bra. Rickard ska få skjuta på den där. Och se ifall det lyckas idag. Vore ju trevligt om du kunde få med oss en fågel hem i alla fall. Och se ifall vi... Hade lyckats. Jajamän. Det är jättebra. Toppen. Härligt. Tack. Kul. Ja. Jag undrar vart de andra tog vägen nu. Jag såg inte det var någon som lyfte, vet du. Nej. Vi kan gå lite långsamt framåt och kolla vad, om vi ser någon fler. Ja, vi ska leta reda på den där som Rickard sköt. Och de andra tre som kom där som jag tyckte träade, de gjorde nog inte där. Så det är också stack dem när Rickard sköt. Men vad vi ska göra, vi ska kolla om vi hittar en eller fågeln först när vi gör något annat. Problem att hitta den där fågeln. Jag fick gå tillbaks till bilen och kolla där, eller ja, nästan vid bilen där vi sköt ifrån. Och vi har varit på helt fel träd. Ser han, ja? Vi var 30 meter fel. Minst 30 meter fel. Åh. Där ja, perfekt. Ja. Kul.
Jävla fin. Nej, han hade ont i bröstan. Oj, oj, oj. Ja, det blir sådär när man skjuter dem bakifrån. Och så tog du säkert in en kvist då. Men något går det säkert att ta reda på. Ja, men kul att vi hittar igen han. Nu går vi upp och hämtar ryggsäckarna. Ja, tillbaks till bilen. Och vi har bestämt att vi känner oss nöjda här, tror jag, va? Nu ska vi bara plocka ur den där fågeln, eller det som är kvar utav han. Han har varit lite sönderskjuten. Men, ja, sen ska vi be oss över. Glöm inte att gilla och prenumerera på kanalen om ni tyckte videon var bra. Ha det bra så länge.